varmt välkommen till våran första sommargudstjänst idag. En stor glädje att ha dig med oss här från Pingstkyrkan i Karlstad. Vi kommer i sommar att ha varannan söndag en intervju, en slags samtal om tro. Och varannan söndag så kommer vi ha undervisning från Hebreerbrevets 11:e kapitel som handlar om trons hjältar som skildras i Bibeln. Vi kommer då att dels berätta deras livshistoria lite grann, men sen kommer vi också försöka dra lite konkreta slutsatser för vårt vardagsliv. Vad kan vi lära oss av olika bibliska gestalter som till exempel Abraham och Sara eller Mose eller Debora och Barak och så vidare. Så sådana typer av undervisningar kommer vi ha. Men idag börjar vi med ett samtal om tro och jag har med mig Staffan Hellström idag som är pastor i Home Church i Karlstad, Forshaga. Så varmt välkommen med i vår första sommargudstjänst. Nu sjunger vi tillsammans. Och säger jag varmt välkommen till dig Staffan till våran sommargudstjänst här i Karlstad. Tack. Så roligt att ha dig med. Tack ska du ha, Sam. Ja. Kul att vara här. Ja, verkligen. Jättetrevligt, verkligen. Om du skulle berätta något om dig själv, vem du är, vad skulle du säga då? Ja, jag är 52 år tror jag. Jag säger ofta fel, men så är det nog. Ja. Och gift med min fru. Ja. Sen, som heter Marita. Mm. Ja. Sen drygt 30 år tillbaks. Mm. Tre vuxna döttrar som inte bor på hemmaplan. Båda två, vi kommer från, Marita kommer från Jämtland. Så, men vi är inte norrlänningar, vi kommer från Mellansverige. Mm. Och det är viktigt. Och ja, jag jobbar som pastor. Mm. Tycker det är väldigt kul att bara leva, ha det gött. Ja. Sitta och ta en kaffe någonstans. Ut och gå. Ja,
Nej, men jag är ganska livsglad. Du är en livsglad människa. Ja, jag tycker nog det. Ja, jag njuter ganska mycket. Jag uppfattat dig så också. Om du skulle berätta något mer om din familj, vad skulle du säga då? Ja, vad ska jag säga då? Dels, min uppväxt är som sagt uppe i Jämtland. Både jag och min fru är uppväxta på ganska liknande sätt på mindre orter. Strömsund och Nälden. Så vi är ganska präglade av liksom, ja, men mindre orter, mindre sammanhang. Både det kyrkliga och i stort liksom. Ja. Varit med om ganska mycket tuffa saker. Mm. Min pappa dog för några år sedan i cancer. Min svärfar dog 50 år, knall och fall i hjärtinfarkt för ett antal år sedan. Mm. Nej, men vi har ett fantastiskt liv, men också ganska tufft på många sätt. Ja. Mött en hel del. Ja, ska vi säga mer? Vad gör din fru? Vad gör dina barn? Ja, barna pluggar. Två av dem pluggar och ett av dem jobbar. Okay. Och bor i Malmö, Göteborg och Oslo. Okay. Och frun, hon jobbar på sjukhuset här, på onkologen. Just det. Sen några år. Vi flyttade ju till Karlstad för 3 år sedan från Forshaga, där vi bodde ett antal år. Mm. Så nu bor vi i lägenhet och stornjuter av att inte ha något hus att pyssla med och gräsmattor att fundera på. Utan vi, ingen trädgård att sköta. Nej, vi tänker bara på en liten uteplats och så ta en latte. Liksom. Nej, men det passar oss mycket, mycket, mycket bättre. Okay. Så våra liv är ganska bra. Så blir det charter då istället, eller vad blir det? Ja, nej då. Nej, men vi tycker om att göra lite utflykter och ut och vandra bergen och så där har vi gjort en del. Och så här, så vi, men vi... Ja, typ så. Ja, typ så. Jättegott. Har du någon särskild hobby som du håller på med? Ja, alltså generellt tycker jag om att träna. Ja. När jag bodde i Forshaga så var jag deltidsbrandman i 12 år. Okay. Och tycker om att hålla mig i form. Jag älskade det förresten, kan jag säga. Det var en pojkdröm att få vara brandman i ett antal år. Det var helt... Men det har du slutat med? Det har jag slutat med, ja. Men har alltid tyckt om att träna och hålla igång liksom. Så det gör jag ganska mycket. Sen är jag, jag tycker om att segla och framförallt tycker jag om att åka slalom. Ja. Jag är ganska bra på att åka slalom helt enkelt. Jag är uppväxt 7 mil från Åre. Så liksom, det jag har gjort hela min uppväxt, det är varenda lördag så ska man åka skidor. Liksom. Det är det enda jag saknar faktiskt av att bo här. Att man inte kan bara dra upp i fjällen när man vill. Nej. Annars stortrivs jag att ha lite längre somrar, bo lite längre ner i Sverige. Vi har ingen dragning uppåt på det sättet, utan vi tycker detta är helt fantastiskt. Det är bara skidorna som skapar klåda helt enkelt. Ja, men lite så. Och kanske på sommaren också tänka, vad ska vi göra ikväll? Ja, men ska vi bestiga en topp ikväll? Och så åker man några mil, så kan man gå upp på en topp och gå ner. Och det kan man ju inte göra på samma sätt heller. Men annars är det fantastiskt att bo i Värmland. Ja. Så är det. Ja, det är skillnad helt enkelt. Ja, så är det. Vi har ju kallat de här sommargudstjänsterna, när vi har lite mer av intervjuform, för samtal om tro. Mm. Om du skulle berätta för mig om det mest avgörande eller de viktigaste händelserna för varför du blev kristen, vad skulle du säga då? Dels är ju min uppväxt en utdragen händelse. Ja. Där jag funnits med mina föräldrar som var väldigt liksom aktivt troende i församling, var ledare. Och inte bara alltså, kyrkans gemenskap, utan det de visade på hemmaplan. De var samma människor och de hade ett genuint intresse för människor, en genuin kärlek till människor. Inte perfekta, men ändå något verkligt som var på riktigt. Mm. Som inte bara satt i mun, utan som var ett liv att leva. Ja. Och det har ju generellt, tror jag, gjort ett starkt intryck på mig på det sättet att det fanns något attraktivt i det. Det fanns något bra i det, va? Mm. Så jag är uppvuxen liksom de första åren sov jag med genom gudstjänsten, för jag är lätt för att sova, så min mamma la mig bara under kyrkbänken och där sov jag liksom, va? Jag tycker om att sova. Uh-huh. Och sen när jag vaknade upp efter några år så har man hört mycket predikningar, varit med på läger och allt detta. Men jag har en speciell händelse, jag tror jag är 12 år ungefär, och vi har tältmöte som man flyttade ut kyrkan utomhus och hade tält. Ibland sånt som knappt finns nu. Nej, precis. Men ibland var det ju liksom bara gräsmattan utanför kyrkobyggnaden, bara för att det skulle vara lättare för folk att ta sig in. Ja. Och ja, det fanns någon god tanke med det. Och vid ett sån gudstjänst uppe i Jämtland där, så skulle jag, man skulle läsa inledningsord. Någon skulle gå fram och läsa ett bibelord från början. Och det var ju lite så att
Ja, man kunde läsa ett bibelord och be. Om du sa någonting, då var det ett ämne för att bli predikant. Och sa, ja, men han har någonting mer så här. Och jag hade någonting jag ville säga. Jag hade, på något vis hade jag någonting jag faktiskt ville säga. Så jag minns jag läste ur Romarbrevet där det står talas om att Kristus dog för oss. Jesus dog, fast han inte visste om vi skulle ta emot det som var hans gåva. Just det. Innan vi liksom hade tagit emot det så var han beredd att ändå ge ut sitt liv. Och det där hade jag liksom fått till mig. Men, för jag hade börjat läsa Bibeln ganska tidigt. Ja. Jag var en sån här tävlingsmänniska så jag fyllde i och nu har jag läst in hela Bibeln. Yes, och så var jag glad över det. Va? Ja. Men det där hade berört mig faktiskt. Jag tänkte, ja men det är någon som behöver höra det här att du är älskad fast Gud inte vet om det och så vidare. Men när jag står där och läser det här bibelordet, då är det som om 12 års söndagsskoleundervisning, predikan och allt detta ramlar från huvudet till mitt hjärta. Och jag fattar, Staffan, det här handlar om dig. Ja. För jag trodde att jag var ju... Men för jag är ju en snäll pingstpojk, uppväxt i en pingstförsamling. Ja, men det största buset jag hade gjort var väl att ta hål på vattenslangen en gång. Bara ren så här, bara känna hur det känns att göra något dumt. Va? Sen gjorde jag säkert andra dumma saker. Men jag var inte känd för att vara väldigt liksom, på det sättet. Utan jag har kanske svurit en gång i mitt liv av misstag. Ungefär så känner jag. Men du är väl... En hel ylle liksom. Du är väl jättebra liksom. Va? Ja. Och där var det som om jag märkte. Ja, Staffan, du är bra. Men i jämförelse med hur helig Gud är. Så är även du behov av hans nåd och hans förlåt. Det var faktiskt för dig han dog. Inte för någon annan som du försöker att adressera här till. Nej. Utan adressen var mig. Mm. Så när jag stod där 12 år gammal inför alla. Så föll jag i gråt. För jag fattade. Då var jag drabbad av Guds kärlek. Att jag fattade. Ah, han gjorde det för mig. Innan jag tog emot så älskade han mig så mycket. Mm. Mm. Och den kärleken kunde inte jag liksom härbärgera just då. Utan då brast jag i gråt. Va? Ja. Och ska jag fundera på efteråt så tror jag var där. Vi har ju varit pingst nu alldeles nu. Så jag tror var där faktiskt jag blev döpt i den helige ande. Mm. Att den helige ande liksom drog ner det som var en kunskap till en erfarenhet som faktiskt drabbade mig. Ja. Och det var väldigt... Det var väldigt viktigt för mig, den upplevelsen. Mm. Jag döptes ju väldigt tidigt. Jag var, tror jag var 8 eller 9 år. Ja. Och det är också ganska viktigt. Jag minns själv att jag stod i dopgraven då uppe i Alsens kapell. Och jag hade inte lätt för att gråta som barn. Att jag var liksom blödig på det sättet. Jag är mer blödig idag på alla sätt och vis. Men då var jag inte det. Men jag minns att jag stod där och så sa jag faktiskt under tårar till Jesus. Jesus, nu är det du och jag för resten av mitt liv. Ja. Så det är några... ett barn kan ta så allvarliga beslut. Ja, tydligen. Jag kunde det. Sen är jag. Det är svåra situationer när det kommer någon som är barn och kanske vill döpas tidigt. Man tänker så här, men jag får ändå tänka, för mig var det viktigt. Mm. Det bar mig genom ganska tuff lågstadie, mellanstadie tid, helt ensam som kristen, fick stå upp för detta i liksom ett 70-tals Sverige och så vidare, va? Ja. Så jag tror det var nog viktigt för mig att jag hade tagit ett tydligt beslut liksom, och jag visste vart jag stod. Liksom. Ja, precis. Idag är du pastor och du har varit det i många år. Kan du beskriva liksom, varför blev det din livsväg? Mm. Jag skulle kunna tänka mig att du lika gärna hade kunnat bli motivationsföreläsare eller företagsledare eller inspiratör i något sammanhang. Liksom, varför hamnar du i kyrkans värld? Varför blir Gud och det här så viktigt för dig? Ja, alltså djupast sett svar på den frågan är ju ja, därför att Gud ville det liksom. Ja. Att han kallar och så vidare. Men hur jag upplevde det var nog en... Alltså den här upplevelsen jag gjorde som 12-åring. Där jag förstod att Jesus är på riktigt. Mm. Hans gåva är på riktigt. Och det här gäller det mig så gäller det alla andra. Ja. Kontra också den frustration som jag kände då, för jag var uppväxt liksom i en varm, god församlingsmiljö uppe i Jämtland. Fantastiskt mycket bra med mig där. Men samtidigt fanns ju hela tiden en känsla av att vi var en ganska isolerad företeelse. Mm. Jag hade ju andra vänner och de berördes inte av vår kyrka. Och det var lite grann så här känslan, det skulle kännas nästan som en... surprise om någon av mina klasskompisars föräldrar skulle bli en vår kyrka. Ja. Va? Skulle det vara möjligt? Liksom? Ja, men ja. De går ju på hockey och på fotboll. De passar inte in här. Va? Mm. För kulturen och sättet vi gjorde på saker gjorde kanske att man kände att
ja, vi trivs bra här, men frågan om det här för någon annan, va? Ja. Och där föddes nog liksom en längtan som kanske man kan säga var som en frustration faktiskt. Ja. Alltså här sitter vi på de bästa nyheterna, att Jesus har dött för att döden är besegrat och varje människa kan få nytt liv. Liksom. Man kan få hopp från evigheten och allt detta goda som jag ändå hade fått erfara. Ja. Men med avståndet till de som verkligen skulle behöva höra det var långt. Ja. Så och det har varit lite av din kallelse det också, har varit att minska det gapet? På ja, sätt. Men precis. Det var liksom känslan, men Gud, liksom, Gud, så här får det inte se ut. Jag menar, du har ju kallat oss att nå ut, men det är för långt avstånd. Och då var det ungefär som om Gud svarade, ja, det tycker jag också. Vad gör du åt det? Liksom? Ja, vad gör du åt det? All right, here we go. Så där liksom var det så här, ja, men jag tycker också det här ska göra någonting åt. Så varsågod ungefär. Ja, ja. Så det var min kallelse, en frustration och längtan att få se en förändring. Hur många år har du gjort det här nu? Oh, får se nu då. Sen 90. Sen 90, så 90, det är 30 ja, år nu? Ja, det är det drygt. Fantastiskt. Så är det. Fantastiskt. Jag har ett bibelord här. Jeremia brottas med sin kallelse, Jeremia brottas med Gud. Mm. Jag tycker att det här är en väldigt stark text. Han säger så här, Jeremia kapitel 20, vers 7. 9. Du förledde mig, Herre, och jag lät mig förledas. Du blev mig för stark och du fick övertaget. Jag har blivit i ständigt åtlöje, alla gör narr av mig. Varje gång jag talar måste jag ropa, måste jag skrika våld och förtryck. Ja, mig har Herrens ord vållat ständigt spott och spe. Men tänker jag bryr mig inte om honom, aldrig mer ska jag tala i hans namn. Då blir det i mitt bröst som om brand där en eld instängd i mitt innersta. Jag försöker stå emot men förmår det inte. Har du varit med om något av detta? Har du någon gång känt, nej men jag orkar inte. Alltså det är så många människor som inte lyssnar. Det är så många människor som går andra livsvägar. Som inte bryr sig om kristen tro och Gud och kyrka och Jesus. Har du någon gång känt att, nej jag orkar inte. Pratar om hur många gånger jag gjort det den senaste veckan eller dagen eller självklart. Självklart. Ja, berätta. Kan du ge mig något exempel från ditt liv när du kände att nej, men jag orkar inte prata om Gud längre? Inte att jag inte orkar prata om Gud, för där känner jag igen mig så väl att jag kan inte vara tyst. Den erfarenheten jag har gjort. Mm. Ibland, jag menar, man får frågan, tvivlar du någon gång, Staffan? Jag menar, du står i spetsen, du tror år efter år, man känner sig som en liksom en som en liksom evighet, som minns de här Duracell-reklamen, för man känner sig som bara fortsätter och alla andra orkar, men den andra bara fortsätter, va? Hur och ibland säger, men Staffan, hur orkar du liksom, va? Ja. Jag menar, ser du inte hur trögt det är i Sverige och hur få som ändå generellt sett, va? Ja. Om man ser världsfritt, ja, men då är det en annan sak, va? Ibland får man göra det, och ja, men det händer mycket saker, men just här, det är ju här man vill det ska ske, ja. Va? Ja, precis. Men då, och då kan man ju säga, men åh, hur orkar du? Tvivlar du liksom på att, att liksom, det du håller på med? För jag menar, när jag möter människor som inte tror och liksom är tvivlande, då säger jag, ja, du tycker att hela mitt liv handlar om det här är sant eller inte sant. Ja. Om det inte är sant, ja, men då är jag en lögnare och jag är lurad. Ja. Och hela mitt liv är ett stort falsarium. Ja. Så för mig är det på liv och död, ja. Det här med tron och Jesus. Va? Ja. Så det kan inte kvitta liksom. Nej. Utan då tar det så djupt både i hela mitt liv. Va? Ja. Och när jag då hamnar någon gång, och vi tar det två bitar. Det ena är om jag hamnar i tvivel, för man blir, är det sant? Då brukar jag skala av alla erfarenheter. Jag har gjort mycket erfarenhet av Gud. Den jag berättade om 12 år, det är bara typ en andliga upplevelser. Ja, men andliga upplevelser av olika slag, av bönesvar, av helanden, av olika saker. Va? Om jag liksom skalar av det och tar bort det, ja, men man kan förklara det så, man kan förklara det så och så vidare. Va? Och så liksom kommer man in i någon kärna. Och kärnan för mig blir alltid då ett. Jesus har varit här som fysisk person. Det, ja. Det är liksom historiskt fattat. Det är inte en religiös insikt, utan det är en historisk insikt. Ja. Två, han dog. Det är inte heller en religiös sak, utan alla dör. Ja. Men tre, allt tyder på att han uppstod från de döda. Mm. All fakta, all erfarenhet, all historik, allting tyder på att någonting hände som gjorde någonting fantastiskt, och det tyder på att han uppstod från de döda. Ja.
Om man tänker lärjungarna som följde honom, de blev martyrer, ja, för sin tro. Det är bara en jag tänker, varför skulle man ha blivit det om inte det hade hänt på riktigt? Precis, det är bara en av många saker som liksom tyder på detta. Och, och då hamnar jag där. Okej, okay, ja men Jesus funnits, han har dött, han har bevisligen uppstått. Ja men då är det där sant också, då är det sant, då är det sant. Ja men då är alltihop sant och då är jag tillbaks där jag började, va? Ja. Så där hamnar jag när det gäller det. Mm. Och den erfarenheten, den vetskapen om att detta är sant och erfarenheten i mitt hjärta gör att ja, men jag kan inte sluta. Nej. Underbart. Det går inte, för är detta sant? Det är som är det C.S. Lewis som säger att kristen tro kan inte vara... Ja, men om den är sant så berör den alla. Ja. Om den inte är sant så berör den också alla. Ja. Men den kan inte vara bara att jaha. Nej. Det går inte, för en sann, då är det för alla. Ja. Och då måste alla få höra och alla faktiskt ta ställning till det. Just det. För det är inte bara, jaha, jaså. Nej, det funkar inte så. Nej. Och så är det för mig. Ja. Därför är mitt hjärta så brinnande. Ungefär känner jag verkligen igen mig i den texten. Verkligen alltså. Mm. Det, och även någon gång man tycker, oh, here we go again. Men vad har du för alternativ, Staffan? Du har upplevt och upplevt. Ja. That's it. Häftigt. Du, för några år sedan blev det dramatiskt i ditt liv. Jag minns att du kom in här i våran kyrka och berättade att du hade blivit sjuk. Du hade varit hos läkare. Mm. Kan du berätta något om detta? Vad var det som drabbade dig? Jag hade haft ont i ryggen i ganska länge och jag har aldrig haft ont i ryggen. Jag har knappt. Jag har varit väldigt frisk i hela mitt liv. Jag har haft ont i huvudet typ så här många gånger i hela mitt liv. Liksom. Ja, så ja. Jag har verkligen inte varit drabbad. Jag har haft otroligt god hälsa på det sättet. Men nu hade jag ont i ryggen. Mm. Min pappa fick flytta hem till Herren för några år sedan och det började som ryggont. Jag hade inga tankar på det än, utan jag gick till olika, ja, dit man går, sjukgymnaster och så vidare och gör ski och gör de övningar. Men jag kände ju ganska snart att de där övningarna, eftersom jag tränar hela tiden, men det tar inte liksom. Nej. Det händer ingenting. Nej. Med den här smärtan. Nej. Så när jag till slut kom till en ny doktor och fick en ny sån här terapeut som skulle hjälpa mig med olika övningar, så hör du, jag har inte en oro. Och det är att, och så berättade jag min pappa och då sa hon, ja men då ska vi liksom bocka av det, så vi tar en röntgen för att se, kolla upp det så vi kan gå vidare sen. Ja. Och då gjorde den röntgen och det tar ett par veckor när jag väntar på svaret, och väntan var jobbig för jag hade en inboende oro ändå eftersom det hade inte gått bort liksom. Och Marita säger att ja, men gå in på 1177 och titta då liksom. Nej, heter det 1177? Ja. Ja, precis. Marita, din fru. Ja, precis. Mm. Och då sitter jag hemma och så läser jag de här orden. Metastaser, spridning och så vidare. Mm. Och jag ger den till Marita och hon förstår, hon jobbar på onkologen. Hon förstår direkt att det här är ingenting. Och där började, den dagen så satt vi oss, innan vi fick tag i läkare, så satt vi oss i varsitt hörn och soffan, där vi i och för sig alltid sitter i varsitt hörn och soffan. Och så bara såg vi på serier. Bara för vi orkade inte säga någonting. Vi förstod att någonting har slagit in i våra liv som kommer ändra våra liv ganska kraftigt. Ja. Hur allvarligt, hur mycket. Och det visade sig att det var på ett vis worst case. Ja. När de insåg att det hade cancer i skelettet. Men det är ju sällan det börjar i skelettet. De sökte efter vart det började och visade att det var lungcancer. Mm. Som har spridning till skelettet. Och, mm. och när det har spridits på det sättet, då är det inte botbart medicinskt möjligt att bli frisk ifrån det. Nej. Utan jag fick de dystraste besked man kan få. Att vi sätter det på livsförlängande åtgärder. Och jag försökte fråga vad pratar vi om för livs... Hur lång tid har jag på mig? Och lungläkaren säger med mycket bister min att... Ja, hörru, jag kan inte svara. För jag kan inte ge de svar som du vill höra, säger han bara. Nej. Och då förstår vi att det här är väldigt, väldigt allvarligt. Mm. Och så fick du behandlingar och väldigt många människor har bett för dig. Ja. Och så, jag tyckte du såg rätt dålig ut då. Ja. Och nu så liksom, ser du jättefräsch ut. Tack. Ja, men jag var, från början var jag ganska illa däran. Dels så hade jag ju in i ena lungan och sen var det spridning, även fläckar på andra lungan. Och ganska snart så satt de in en fantastiskt bra ny medicin. Som gjorde att fläckarna på den andra lungan försvann fullständigt. Det finns inga fläckar kvar och den huvudtumören krympte. Ja. Och hela förloppet stelnade av. Plus att
strålade mig i ryggen så smärtan försvann. Mm. Men under en tid, under strålningen och första tiden där, då såg jag på människor som såg mig att de tänkte att Staffan har inte lång tid kvar. Och det trodde jag också. Det här, vi fick beskedet i hösten 2017 och vi tänkte nog att ja, är det sista julafton? Hinner jag fira jul? Hinner jag fylla 50 år? Får jag fira det? Ja. Och så vidare. Ja. Så var tanken då. Men minns du sa till mig, liksom, är det här sista gången jag åker skidor nu? Du var på någon sån och du grät. Exakt, det var väldigt emotionellt när vi åkte upp, jag och en kompis, och vi åkte upp till skidbacken. Det var jag tacksam att vi kunde göra, men jag tänkte, är det kanske sista gången? Ja. Så många sådana tankar om både det ena och det andra. Och många har bett för det, du har fått behandlingar. Och du sa till mig för ett tag sedan i alla fall att jag känner mig rätt frisk. Jo, men så är det verkligen. Jag, alltså, upplevelsen av att så många människor ber för en. Mm. Det är ju, och inte bara Sverige utan överallt. Ja. Den är ju, möta människors kärlek och engagemang har ju varit omtumlande, minst sagt. Ja. Och det då kombinerat med svensk sjukvård där man äter så dyr medicin som man tror inte det är sant och som man får dela och faktiskt mår otroligt bra nu. Så idag, jag är absolut inte friskskriven. Jag har varit på röntgen häromdagen så jag vet inte. Gud kan ha helat mig, det vet jag inte. Nej. Så tänker jag ständigt att jag kan bli helad. Ja. Samtidigt så mår jag väldigt bra så jag känner inte av min sjukdom idag. Jag jobbar 100% och mår som vanligt, vilket är väldigt, jag är väldigt glad och väldigt tacksam. Samtidigt som jag är försiktigt glad. Ja. För jag vet också, det här är en cancer som förändras. Ja. Och rätt som det så kan jag vara på ruta ett igen. Och så bara får man se om det finns någon ny behandling. Om det kommer fram något nytt preparat och så vidare. Va? Ja. Så jag är liksom försiktigt väldigt glad och tacksam. Men det är så lätt att ha tro för alla andra. Mm. Men man är mer försiktig när det gäller sitt eget liv. Ja, just det. Så typ så lägger det till nu. Men jag mår väldigt bra och är tacksam. Mm. Så gott. Och du är en sån glad människa fast du har gått igenom såna här tuffa saker. Ja, nej men det var ju, alltså, utifrån det vi pratade om förut, erfarenheten av Gud, så det måste jag få säga också. Jag ser att du tar fram min bok här och tänker spåra in på en annan. Men jag vill bara säga det också, att tron har varit så, för man undrar ju, är tron, funkar den bara när det är välgång eller när det blir riktigt tufft läge, bär den på riktigt då? Ja. Är det någonting som håller på riktigt? Och min erfarenhet var så omtumlande stark att wow, jag har verkligen hopp för evigheten. Det är inte tomma ord att stå på gudstjänst. Jag säger det ganska ofta när vi startar gudstjänsten. Vi är här för att fira inget annat än Jesu uppståndelse och seger över döden. Ja. Och det är vårt hopp. Ja. Och att de orden verkligen är sann på det sätt att de faktiskt kan bära även i den riktiga dödsdalen som jag har gått igenom och går på ett vis igenom. Och i och för sig gör vi ju alla det mer eller mindre. Vi har ju tidsbegränsat allihop, bara att jag kanske vet lite mer. Ja. Men märka då att det här bär och att det kan ge inte bara tröst utan hopp och kraft och faktiskt glädje. Och som jag upplevde det, vi kände inga så här varför och så vidare, utan vi kände wow, tänk att vi har fått vara gifta i 30 år och vi har fantastiska döttrar och vi har fått fantastiskt liv. Skulle Herren ta hem mig för tidigt, ja det är tråkigt, men det är inte orättvist. Det finns andra människor som har det riktigt orättvist och riktigt eländigt. Vi ändå får uppleva så mycket av Guds godhet och Guds nåd, både på det andliga planet men också på det fysiska planet. Så hoppet om himlen, det liksom finns där hela tiden? Ja, men det är på riktigt och finns där. Och, så vi har hopp bakåt, vi har hopp här och kunna bli hela. Då blir vi inte det, så har vi hopp framåt. Så det enda i en sån här situation som vi kan missa, det är lite tid. Och man kan tycka, ja men 25 år om det skulle bli så, det är ganska mycket tid. Nej, inte ett evigt perspektiv, då är det som en fläkt. Ja. I livet är det ganska mycket. Ja. Men vi tänker ju att faktiskt livet är större än de 50, 60, 70, 80 åren som vi kanske får. Just det. Och i det synfältet, ja men då blir det någonting annat. Jättebra. Min sista fråga, du har skrivit en bok, Staffan. Ja. Som heter Vad skulle du göra om du inte var rädd? En tunn bok om förändring och ledarskap. Ja. Sista frågan, varför har du skrivit den? Den har jag skrivit för att jag blev tvingad till det. Nej, ja men lite så. Nej men grejen var så här, när vi kom till Forshaga, alltså, i ett antal år sedan,
så gick vår kyrka genom en ganska stor förändringsprocess. Och mycket utifrån det som var min kallelse, det här att nå ut till nästa generation och in i vanliga svenskars liv. Och märka att det finns en sån, ja, det finns ett gap emellan kyrkan och människor. Va? Och hur kan man då börjar vi nysta, hur kan man bygga en kyrka som det är lätt att bjuda in till, som känns vardaglig, som känns up to date, som gör att min granne skulle vilja passa. Precis som jag kände att kanske inte mina arbetskompisar eller mina klasskompisars föräldrar skulle passa in i den kyrka jag växte upp i, så vill jag bygga en kyrka där de skulle känna, wow, det här är min kyrka och jag hör hemma här. Att den inte skulle kännas föråldrad eller från en annan tidsepok eller sånt där. Och då gjorde vi en ganska stor förändring från en ganska traditionell pingstkyrka till en förnyad modern kyrka på ett vis. Mm. Samma budskap, tydligt Jesusbudskap, men hur vi sett, hur vi gör, hur vi tar emot människor, hur vi gör gudstjänster, lite annan approach på det sättet. Va? Mm. Lite nya kläder helt enkelt bak med samma budskap. Och när vi hade gjort den liksom resan, så var det andra kyrkor som var ganska intresserade av det, och jag åkte runt och berättade lite grann om detta och träffade ledningar i olika kyrkor. Och då var det en man som sa att, hör du, skriv en bok istället så slipper du resa så mycket liksom. Ja, jag tänkte att jag kan inte skriva böcker. Sam Molin, han kan skriva böcker han, men det är liksom inget för mig. Men jag kände att han är nog på spåren. Du vet den där känslan man har. Bland, det är någonting i det här som han har rätt i. Något gudomligt i det. Ja. Så jag gjorde en deal med Gud. Jag gör inte det ofta. Så jag sa, Gud, okej, visst kan jag skriva en bok. Jag är inte helt tappad bakom en kärra. Jag kan väl få ihop någonting. Va? Mm. Men då vill jag ha boktiteln. Som skrift på väggen nästan. Så jag vet att jag inte gör det onödigt. Alltså jag var så radikal. För jag vill inte sätta mig och skriva. Bara för... Jag tycker det var lite förmätet också att skriva om sin egen kyrka som om det skulle vara det stora exemplet. För det är lite osvenskt också att lyfta fram liksom, det här har vi gjort och se på oss och så vidare. Det var inte tanken, så jag drog mig för det. Men då höll jag en predikan på ett läger som hette just Vad skulle du göra om du inte var rädd? Som handlar mer om det privata. Jag tror att Gud kallar oss in i saker och kanske, låt säga att vi möter en fattig människa och direkt säger den heliga ande i oss, hjälp den människan. Mm. Och vi känner direkt med, ja, det ska jag göra. Mm. Men sen kommer vi, ja men tänk om den blir beroende av mig. Ska den bo hemma hos mig? Hur mycket tid kommer det här ta? Och så vidare. Och igen, det är så det där rädslor som kommer in i vårt liv. Just det, som kan stoppa. Ja, som stoppar liksom det som kanske Gud vill. Kanske ett helt nytt liv som öppnar sig. Ja, men tänk om Moder Teresa inte hade tagit hand om den första leprasjuka som hon mötte. Ja. Vi ser sen vad som hände, va? Ja. Och hennes rädsla gjorde att hon inte... Hon gjorde precis. Det, va? Ja. Så det där talade jag om på ett personligt plan. Men efteråt så kom den här mannen fram. För han visste att jag hade gjort den här dealen med Gud. Och så skriver han ett sms till mig. Staffan, är inte det där boktiteln på din bok liksom? Och jag kände direkt, han har rätt. Det är precis det här jag går och känner, att det finns så mycket goda kristna ledare, pastorer i vårt land som ibland kanske har ursäkter för att göra det man känner man borde göra för att nå det samhälle man står i. Ja, just det. Och då var jag ju tvingad, för jag hade gjort en deal. Så när jag blev sjuk sen, jag drog på det några år, sen när jag var sjuk sen kände nu måste jag få tid, jag kan inte sitta hemma här och bara fundera på hur det är att ha cancer, utan jag måste. Så jag satt mig på ett café och liksom lekte författare, satt där med en te och satt och skrev liksom. Ja. Och så var det en bok. Så blev det en bok. Ja. Men grejen är, jag har fått resa mer någonsin bara för den boken. Så ja, det var ju typiskt. Ja, det är skit. Ja, men det är ju en välsignelse också. Ja. Stort tack Staffan för ett jättefint samtal om tro. Ja. Känns väldigt värdefullt, och tack för att du delar så ärligt ifrån ditt liv, det som har hänt dig, både av Gud och det som är tufft. Tack. Jättestort tack. Tack så mycket. Och nu så ska vi också fortsätta att sjunga tillsammans, och du har möjlighet också att ge en gåva ekonomiskt till vår församlingsarbete. Var med och stötta vår församling med det du kan. Det kommer swishnummer, det kommer bankgironummer i bild, så att du kan skicka en gåva och stödja vår församling. Vi jobbar här i Karlstad och vi jobbar på många platser runt om i världen för att sprida evangeliet om Jesus Kristus. Låt oss be tillsammans och sen sjunger vi. Tack Fader i himmelen för det här samtalet om tro som vi har fått ha. Tack för att du bär oss genom tider av glädje, men du bär oss också genom tider av sorg och prövning och svårigheter. Mm. Tack för att du är densamme igår, idag och evighet, och vi
tackar dig för Staffan, vi tackar dig för hans vittnesbörd. Och vi tackar dig för att vi får vara kyrkor här i Karlstad och försöka vara till välsignelse för människor runt omkring oss som har det svårt, som behöver hjälp och som behöver höra evangeliet om dig, Jesus Kristus. Välsigna oss var och en den här sommarsöndagen, så ber vi i Jesu Kristi namn. Amen. Tack för att du har varit med, och nu sjunger vi tillsammans. Jesus led och för mig då, jag ser hans hem, där ser hans son, min frälsare, där på ett kors. Han spelar på mitt hårda I'm not afraid to die.